Grab hände igår. Pappa grät igår. Pappa förra ska klara. Jo, ska pappa grät då. Och där. Det ena så tack och Ja, och är alltså var du sen till benchen? Ja. Ja. Okej, vad huxar du för hända? Det teach me for sig. Ja, är huxar du det samma? Ja. Vad huxar du för hända Runa? Tu skulle du och fixin. Det är tjej lite gott. Vad nu om jag var kort. Jag var svunten. Oj. Då är på testen kommer. Så jag han fick bort och så får han att prata.